jag känner att det är väldigt viktigt att ha en skulptural känsla innan, alltså, eller parallellt eller innan man börjar med 3D, alltså att man själv styr över uttrycket och att man vet vart man vill, istället för att man ser till vad som är möjligt att göra i 3D-programmet. För att det mesta går att göra, det handlar ju bara om att vara medveten om hur det ska lösas. Dessutom är det så att man får mycket formkunskap från att arbeta med lera som man har nytta av när man ska förstå form och bygga den själv i 3D. De olika medierna har olika kvaliteter. Leran har ju det här taktila, skulpturala, som man, där man får en känsla för både storlek och proportioner på ett sätt som man inte alltid får i datorn. Och du får även känsla för det skulpturala, hur form känns i handen. I 3D så finns det möjlighet att göra saker med en exakthet som du inte kan uppnå i leran. Och du kan göra, vissa saker går att göra väldigt snabbt i 3D, samtidigt som vissa andra saker är jättekluriga att göra. Så jag menar till exempel om du tar en lerklump och bara knådar ihop den till en krumelutt. Det kan ju gå på några sekunder, men att åstadkomma den, återskapa den formen i ett 3D-program, det kan ju ta jättelång tid. Det är väldigt svårt. Och omvänt, du kan åstadkomma en perfekt sfär i 3D på nolltid, och det är ganska jobbigt, du behöver speciella redskap och så vidare för att åstadkomma en perfekt sfär i verkligheten. Så att just det här att de båda kompletterar varandra är intressant i sig, och kan man hitta ett snabbare sätt att växla mellan de här två sätten att gå på det, så tycker jag att det är bra.